Tjena, välkomna. Idag är vi på International. Ja, tjena. Spela matchspel, 6 hål. Ja. Peter Widén. Bra skötsel brukar International ha på sina fairway och greener. Så jag hoppas att det är så idag med. Ja, det är som sagt, de öppnar tidigt och stänger sent. Så att, ja. Men det ska bli kul att testa nya banor så att säga. Så att, yes. Vi ska se hur det går. Lycka till Peter. Tillsammans. Tack. Hål 7, 385 meter. Lycka till Peter. Tackar. Matchspel 6 hål. En bra drive, Hagge. En pitch också. Han kör en pitch han också, med vinden. Det är bra ut. Vänta, det ligger en bunker där tror jag. Kanske risk för den. Peter har den här för birdie. Sätt den nu. För par. Ja, 1, 2, 3, 4. Men Peter, sätt den här. Mitt andra slag, mitt tredje slag var låg där. Parputt på Johan Hagman. Och den är i. Hål 8, 265 meter. Går att gå på green. Ska vi prova Peter? Ja, vi prövar. Yes, lycka till. Nej. Där är nog tyvärr i vattnet. Ja, då står vi här. Ja, får se om jag kör en annan linje. Ja, den var lite väl saftig. Det är fegare att sikta mot bunkern här borta bara. Det är lite lång den här. Ja, Peter hade otur och hamnade i vattnet. Fått droppa. Slås i tredje. Och en pitch fram här nu. Ungefär 90 meter kvar kanske? Ja. Lugn och fin pitch. Flyg! Ah. Det här var lugn. Ska vi slå en till? Träna. Nej. Lite hårdare slag här. Ja, femte då. Ja, det här blir bättre. Kom ner. Ja, jag kom precis så jag kan. Ja, ja. Träningshål Peter får ta det här som. En bra drive av Johan.
40 meter kanske. 40 meter kvar har han. 54 grader. Kan man göra så där om man vill? Ja. Inte rätt men. Ah, ja, det går. Ja, tredje slaget då. Det är godkänt. Det är bra. Tack. Hål 9. Få upp Peter till mig. Ja, nu får vi börja vila lite. Här kör du järn. Ja, tänkte jag försöka. 285 meter motvind. Mycket bra slag, Peter. Håll 9. Johan, kör drive, ja. Han kör den tuffa linjen. Det är lite roligare. Kan vara. En järnfyra slog med Petter. Ja, järnfyra ut. Ja. Har upp en järnnia. Hundring kvar. Typ hundring motvind. Gärna bra. Ja, men hej, kom igen ner då. Kom igen då. Ja, det där var ju surt. Ja, kom igen Peter. Tredje slaget. Det räcker. Min boll är borta så att kan ju säga ett upp nu då. Här håller vann du. Oj, ja det var här, härligt. Tack. Parputt. Bra försök Peter. När är klar. Yes Peter, hål 10. Jarmos Creek som det heter. Är det det här hålet? Ja. Okej. Du slår järnfyra. Jag tar järnfyra ut där. Försöker placera ut den va. Lycka till. Tack. Tjusigt. Den här ligger riktigt bra där. Ja, det är bra. Tack. Tack. Driver. Jag kör driver. Ja, det är rätt. Kör tuffa linjen. Ja. Vi får väl se. Du såg ju hur det gick på förra. Ja. Och nu är det ett upp till. Det är nya hål. Mycket höger igen tror jag. Aj, aj, aj. Den är alldeles för lång. Ja, står vi här på tian. Johans andra slag. Och inget optimalt läge. Nej, det är lite trångt mellan gubbfemman. Ja, vi försöker. Det ser bra ut. Ja, den, den är med. Den är med. Peter efter utslaget. Mitt på fairway. Bra smäll. Oh.
han hamnade där någonstans. Där har Peter. Det är bra. Ja, Peters tredje då. Lite en 60 gradare. Jag tar en 56a. 56a. Med en rulla. Ja, den är godkänd. Ja, den. Ja. Funkar. Jaha, det här är roligt över bunkrar och... Ja. Försöka få den precis över. 54 grader. Ska man göra sådär. Då får den igen direkt. Vi... Får vi sätta den här för par? Oh. Är han klar, Peter? Ja, den där kan vi ta. Den är klar. Parputt, Peter. Parputt. För vinst av hålet. Kom igen. Ska han få den där? Ja, ta den. Ja, vi delar det där då, Peter. Delar. Ett upp fortfarande? Ja. Kom igen. Hål 11. Par 4, 340 meter. Dogleg vänster. Sikte mot björkarna, eller? Ja. Det är två björkar längst. Försöka få en drå här. Inte att de går rakt bara. Sällskap. Höger. Ja, andra slaget. Ja, 100. 55 kanske. 155. Kommer stå jättebra. Ja, flaggan tror jag är ditåt någonstans. Flaggan. Ja, men vi provar en järncheck så testar. Järncheck här från skog och mark. Och rötter också. Ja. Ja, den är ute i alla fall så att. Därifrån kan man göra par. Ja, vi kör på den. Ska vi ner till mig en bit längre in i skogen. Ja, Peter hade ännu mindre tur. Ja, klokt spelat. Ja. Så, nu ska vi testa fairways också. Jaha, fairway-försök. Ja. Vad kan du ha, 130? Tagit fram en järnåtta har vi tagit fram. Järnåtta, 120 då, 130. Nerför. Kom igen, limma den nära nu. Ja, lite vänster. Ja, det är synd, Peter. 90 meter. Jag vet inte om vi ska ta en 50 grader eller en pitch. Ja, ett svårt val. En lugna bil. Tredje slag. Japp. Yep.